Hej allihopa! Hej och välkomna till en ny YouTube-video! Äntligen ett nytt avsnitt. Aha. Och det här blir lite annorlunda också. Ja, för vi ska göra en mukbang, hade jag tänkt. Exakt. Och vi har ju även skrivit till er på Instagram. Och bett om att få lite frågor från er. Aha, så det blir en Q&A. Exakt. Och det är många som kanske känner Elin, men inte mig. Och tvärtom. Och nu har vi hållit på i ganska exakt en månad med YouTube. Så roligt! Så Ja, oss alltså att- fan. Ja, och vi har ju gjort något av det sjukaste avsnittet redan, bara en månad in. Ja, med, jag misstänker att du menar luftballongen. Ja, har ni inte tittat på det avsnittet så gör det efter den här videon. För att det är så sjukt. Jag har skrattat och gråtit till det avsnittet. Ja, jag med. Alltså det har varit så, alltså man blir handsvettig bara man kollar på det. Bara man tänker Ja. på det. Ja, oh my god. Har ni tittat? Exakt, har ni tittat? Kommentera i så fall. Och vi hann ju knappt prata i slutet av det avsnittet för vi höll på till sent på natten nästan. Ja, så vi kom hem 2:00 på natten. Ja, så att det blev ju ett avsnitt där vi kanske inte hann prata så mycket om upplevelsen och våra rädslor. Så det är något vi kan gå in på lite idag också. Ja, och hur det kändes. Alltså när Simon står där och bara... Ja, alltså hur kändes det? Alltså jag har så mycket frågor. Vi har ju pratat såklart efter upplevelsen. Men jag tänker att ni säkert vill höra mer om det och hur jag kände att inte hoppa. Exakt. Och många har skrivit till oss om det också. Så att ni ska få veta det nu. Men vi har ju köpt mat. Ja. Så att ska vi börja med det kanske? Ja, alltså du har aldrig gjort en mukbang. Nej, har du? Alltså jag har faktiskt gjort det en gång. Men jag tycker att det är lite... Det känns lite konstigt att man ska äta framför kameran. Men tydligen är det en grej. Det känns otrevligt att äta och prata. Men som du säger, det verkar ju vara en grej. Så att let's go. Vad blev det? Jag har ju varit och tränat och blev ju hitringd för Simon ska åka på Ja. helgen. Så jag fick bestämma mat och... Vad blev det? Det är så här, jag bor ju vid telefonplan och här finns det ett ganska coolt restaurangkoncept som heter typ Svenska Sushiköket. Men sen har de flera restauranger som ligger jämte varann. Så de har liksom Svenska Pizzaköket också, Svenska Hamburgerköket. Och det är ganska bra allting, ska det vara. Nu har inte jag ätit på något av det på... Midsommarköket också. Vad är det? ja men det är väl deras hemsida, men Svenska Sushiköket heter det. Eller Midsommarköket vet jag faktiskt Nej, inte. titta. Sushi, hamburgare, pizza och midsommar. De har ett ställe i en park här, det är säkert det. Men Och det här är ju faktiskt inte ett samarbete, utan det var faktiskt för att vi behövde mat. Och vi var Ja, hungriga. exakt. Och jag fick feeling av att det här är någonting du gillar, eller jag vet att du gillar. Och då har vi en sushi, 12 bitars. Jag vet inte hur mycket man äter, men jag antar att det är typ... Ja, men typ, det beror på hur hungrig man är, men jag har tränat, jag ska visa, kolla. Ja, Här. Men är det här liksom en mix? ja men det är det väl, jag vet inte. Alltså- Jag gillar inte sushi så att jag har liksom... Han gillar inte sushi, alltså det här är ju någonting, men du har ju inte valt den roligaste sushi måste jag säga. Nej men jag sa, släng ihop något trevligt. Ja, Men du är inte nöjd? alltså godast är ju när det är typ så här lite friterat eller typ lite halstrad lax eller typ spicy tuna. Men vad är det där för lax då? Nej, men det här är rålax. Men det här blir jättebra Simon. Ja, Men jag förstår att du inte gillar sushi om du tar liksom the classic. Nej, nej, det är jag ingen fan faktiskt. Nej, men du kan ta den Men jag då. tänker att... Vad är det här då? Är det vad jag tror det är? ja, jag tror det. Nej, men jag tar sushin då och så får Simon hamburgare. Alltså om det är sötpotatispommes, alltså är det. Är ni team sötpotatis eller team vanlig pommes? Ja, kommentera det. Det är faktiskt kul att veta. Det är det! Oh my god! Ska jag visa början eller? Jag Oj. tror den är... Vad blev Jag det? kör någon Oj. så här... Ja, men jag tänkte jag fick feeling på en så här klassisk... Oj. Oj, hoppas jag. Oh my god. Men det är en riktigt så här... klassisk cheeseburgare. Alltså, Så. oj. Jag tror, men vi gör så här då. För att alla gnäller alltid för att inte jag gillar sushi. Vi delar på allt då. Vi delar på början. Och så provar jag lite sushi. Så får du se mig lida igen. Ja. Efter slutballongen. Nej men klart jag ska prova. Men då vill du att jag ska lida också eftersom det är gluten.
tänkte jag inte på. Nej, det gör ingenting. Jävla pucko. Ja. Nej, men sen är jag också faktiskt... Jag vill bara förtydliga det. Nej, men sen ska jag faktiskt förtydliga också, det fick jag kommentar om, att jag har ju inte celiaki, utan jag är bara glutenkänslig, glutenallergiker. Och det är väldigt stor skillnad, för har man celiaki då kan man ju inte ens äta något som har rört gluten. Nej, precis. By the way, det det ska är- finnas en tryffeldipp i påsen. Nej. Klås. De glömde det. Jo, nej, jag kollade i. Ja, det gjorde det. Och Viktigt. jag hade så här häromdagen så fick jag cravings på saft. Jag kan få en helt orimlig craving på saft. Så jag åkte till affären och sen så köpte jag 3 flaskor saft. 3. Ja, så jag tänker, Oj, och det är vilka inget smaker. samarbete där heller. Men ska jag visa vilka det är ändå? Jag tänker att det är ändå kul. Ja, de kanske vill sponsra oss efter det här. Ja, Hör av faktiskt. Men jag har kört Fun Light innan. Älskar Fun Light för övrigt. Men Zero pratar ju många om. Så då har jag beställt Zero smultron. Jag har beställt Zero fläder och citron. Och jag har beställt Zero päronglass. Va? Ja! Nice! Det vill ju. jag prova. Vilken? Päronglass? Ja, det lät jättegott. Men då kirrar det konstigt. Det låter ju gott ju. Okej, men vilken ska jag ta? Ska jag ta någon annan? Så kan vi liksom smaka lite. Men vi gör som en... Vi kör alla. Ska vi prova alla? Ja. Vi kör lite glass. Jävlar! Kolla här, så kör vi riktiga så här mega isbitar. Ni får se sånt. Men det här är också en viktig fråga. Häller man i saften först eller vattnet först? Det är en vattendelare. Man häller saften först. För det blandas det ju av vattnet. Rätt. Okej. Det håller jag faktiskt med om. Där. Och så måste man ta ordentligt med saft. Vilken ska jag ta då? Smultron? Den är jag sugen på. Här kommer saft. Tackar, tackar. En sak till önskar jag. Vad önskar du? Salt till dem. Får man önska det? Ja! Har du det? Ja! Klart jag har. Sant. Det är ju himla gott. Men kan du, ibland säger du att du kan äta lite trots att du är känslig gluten. Vill du göra det? Nej, eller? det vill jag inte. Okej. Men jag vill bara smaka. Alltså det är lugnt. Jag kan äta sötpotatispommes. Ja, det tror jag det. Unna dig. Det är himla gott med sötpotatis. Visst är det. Du får äta hur många du vill. Okej. Så länge jag får 4 stycken. Ska vi börja med en skål? Ja, Oj, vad fina glas. eller hur? Det är kristall. Jo. Okej. Päronglass tog du och jag tog smultron. Det känns lite fel till hamburgare och sushi, men... Saft är aldrig fel. Oj. Oj, den smakar verkligen päronglass. Var den god? Var den? Oj, det luktar typ päronsplitt. Ja. Ja, den var god. Wow. Nu går det. Den där smakar exakt som päronsplitt. Vad Tänk om sjukt! man kan göra egen glass då ju. Ja. Päronsplitt. Okej. Tips, den var god. Päronglass Zero. Ingen Okej. reklam. Men sushi då? Eller ska vi börja med en fråga kanske? Vi börjar med en fråga. Ska vi börja med fallskärmshoppningen? Ja, jag tycker typ vi betar av den. För du lär ju ha fått en hel del frågor. Vi la ju upp på Instagram först liten teaser om avsnittet. Så att ni skulle kolla såklart. Och sen la vi upp själva bungee jump hoppen. Alltså folk har Exakt. skrivit att vi är galna. Ja. Och jag har fått att jag är galen som hängde där i 2 rep. Ja, men det är för att du är galen som hänger där ute. Jag tycker att det är helt galet. Ja, alltså vet du vad Laila sa? Nej. När jag visade henne. Hon bara, du sitter fast i 2 rep. I luftballongens topp. Exakt. Det är eld där. Ja. Och rep brinner upp av eld. Jag tänkte inte så långt. Nej, men det är ju... Nej, jag fattar inte riktigt hur de riggade den där. Jag såg inte hur de satte fast Nej, men sig. de som satt ju fast den. De gjorde en högt liten... upp. Knöt en liten Rosett. Och jag har liksom tyckt att slänggungan på Gröna Lund är lite obehaglig. Det där är ju verkligen samma. Du hänger liksom i 2 rep, Pendla med benen. 600 meter upp. Ja. Nej, men jag tyckte ju att det var helt magiskt. Jag älskade det. Det var så lugnt där uppe. Och att se er ovanifrån. Alltså det var ju som att jag svävade. Det måste varit så coolt. Men var du någon gång rädd? Nej. Du kände aldrig något att du
litade eller inte var säker på säkerheten eller att något kunde hända. Ingenting. Nej, alltså jag älskar ju sånt där. Jag var ju mer såhär, Helt shit galet. vad kul att jag får göra någonting unikt. Jag var så ledsen att jag inte fick hoppa bungee jump, vilket ni säkert såg. Och fick ju kämpa hela veckan med mina hjärnspöken och att jag liksom inte var för elak mot mig själv. Och sen också att inte säga något till dig var ju skitjobbigt. Så att jag var nog bara så tacksam att jag fick göra någonting. Alltså nu när vi pratade i efterhand och när vi skulle hoppa, det ser man i avsnittet. Just det här att du var konstig hela veckan. Du var ju det. var Men vi båda hade ju en stressig vecka. Så Alltså jag du förstod, trodde att det var det? jag utgick från att du bara var stressad. Ja, nej, Men det alltså, var jag också. jag ville inte ens prata med Simon. Han ringde och jag bara klick. Jävla dåre. Men polletten följer ner då när vi pratar. Och Men jag tycker att det är så svårt att ljuga. Det går inte. Det går emot hela mitt nervsystem. Man ljuger inte. det är väl en jättefin egenskap. Men vi pratade en hel del innan som inte filmade. Alltså innan vi skulle spela in det avsnittet om din nacke. Du var ju orolig och sa att du behövde kolla upp. Ja, jag förvarnade ju. Ja, Elin förvarnade, men du sa ju också att du var lugnt sen. Ja, och det är ju för att jag har den mentaliteten att jag inte vill vara begränsad. Och innerst inne så vill jag verkligen in i det sista. Så jag försökte ju övertala alla att jag skulle få hoppa. Sen fattar jag ju nu efterhand att det är ju klart att det inte är värt det. Om det betyder att jag liksom kan hamna i rullstol Det är eller så ännu dumt. värre. Ja, exakt. Så det hade ju inte varit värt. Och man påfrestar ändå kroppen under ett sånt hopp. Så att jag tycker det är helt rätt att du inte gjorde det. Tack. Och jag menar, som vi pratade om där, alltså den upplevelsen du fick att hänga utanför. Alltså det är färre som får uppleva det än själva bungee jump-delen. Och det är ganska coolt. Det är ganska coolt. Ja. Faktiskt. Så jag är jättetacksam för det. Och de var så trevliga. Alla där. Och de som jobbade på det bolaget, Bungee Stockholm, ja de var ju alltså toppen. De hjälpte ju mig att känna mig trygg också. För jag hade Alltså det lite Simon, nu vill kämpigt. jag höra från ditt perspektiv. Alltså, Ja. bara när vi stod, när korgen stod på marken och du fick ställa dig på kanten, du bara... Alltså jag såg ju din panik. Ja. Men jag kände hela tiden att han kommer hoppa. För att ni kollar. Ja. Du kommer inte säga jag kan inte. Nej, alltså det var mycket på grund av er som gjorde att jag inte bangade på det här. Men alltså... Och sen skrek jag på dig där uppifrån. Nu hoppar! Ja, men alltså grejen är att... Alltså, ni som är höjdrädda, det är många av er som har skrivit till mig nu i efterhand och berättat liksom den här bara känslan när man ser videon, att man får liksom den här svindelkänslan när man kollar. Ja. Och jag har många vänner som har skrattat ihjäl sig bara för att de har sett mig lida. Det finns ju något som heter skadeglädje, vilket jag köper 100%. Men det är också så här, jag bjuder ju på den. Men för mig var det ju väldigt stort hela grejen, för att jag utmanar en av mina största rädslor. Ja, alltså jag är så imponerad. Alltså jag är ju inte höjdrädd, så för mig är det ju inte värsta utmaningen. Men för dig som är höjdrädd och hoppar... Jag kom fram till att det var världens högsta bungee jump. Det var världens högsta bungee jump gjorde. 600 meter. Det är rätt coolt. Hallå, har du visat ditt diplom? Nej. Ska du hämta det? Nej. Nej. Ska jag? Ja. Okej. Jag satt så bra där vid pommes fritesen. Ja, men... Jag håller på med sushin här. Kolla här. Här har man certifikat. 600 meter. Fasiken vad coolt. Världens högsta bungee jump. Wow, det är värt en applåd. Oj, här spiller jag sushi också. Nej men det är fasen, för mig är det stort. Ja, det är så häftigt. Och det är häftigt att försöka gå emot sina rädslor. Och det är så här, jag tycker ju om det här med överlag och utmana sig själv i sin comfort zone. Normalt sett kan det handla om kanske något socialt. Att man vågar liksom kanske gå fram till en tjej. Tycker man du att kanske det är inte... jobbigt? Ja, absolut, det kan jag tycka. Va? Och ja, men, Du ja. känns så självsäker i det. Ja, men ibland är jag det. Men ibland så kan det också så här byggas upp hjärnspöken väldigt fort. Det beror väldigt mycket på typ situation och just så här vart jag är just i stunden mentalt. Ja, i livet och hur du mår. Ja, inte i livet. Ja, men just så här mentala tillfället just där och då. Ibland är jag mode för det, ibland inte.
Så många gånger kan det vara jobbigt. Alltså, men just det här, så här små mentala grejer som kanske är så att gå utanför sin comfort zone. Det gillar jag att göra, men det här var ju i dess extremaste form. Och det... Alltså för mig hade det ju räckt gott och väl att bara flyga luftballong som höjdrädd. Ja, så du kollade ju inte ut. Nej. Alltså förrän det var dags. Ja, och grejen är ju... Vad? Alltså det är så dumt, det är ju mitt fel alltihopa. Vadå? Nej, men vi som ni vet har ju Livit som samarbetspartner och vi är ju alltså gladast i världen över det. För att det ger oss så mycket kul möjligheter för oss att uppleva, men också våra följare. Ja, i och med att vi kommer kunna kanske tävla ut saker till er och sånt framåt. Och, vi är jättetacksamma. Ja, och, så prenumerera på kanalen så ni inte missar det. För det kommer komma möjligheter för oss att faktiskt kunna ge tillbaka till er. Exakt. Vilket vår kanal handlar om. Och till exempel så tog vi med Nermi nu. En Alltså vän till hon oss. är så tacksam. Ja. Hon skriver till mig varje dag. Hon skrev senast Så idag. fint. Alltså tänk att vi fick uppleva det här tillsammans. Ja. Så Exakt. Men då när vi var i planeringsfasen med Livit så pratade jag med några jättehärliga personer där och de bara, men vad för aktiviteter skulle ni kunna tänka er? Och då vet jag att vi hade ju pratat om några aktiviteter, så satt jag där och scrollade på deras hemsida och sen bara, luftballong, ja men det hade nog varit jätteläskigt för mig, men det är nog coolt. Och då såg jag också att det fanns ju med bungyjump, så jag skrev ju det lite bara så här, det här hade ju varit galet. Så det är ditt fel, eget fel? Ja, men kommer du inte ihåg, för sen hade vi ett kickstartsmöte med dem och då läste de upp så här, men Simon, det här skickade ju du. Och det bara, Simon, har du sagt det här? Ja. och sen var det ju faktiskt att de tyckte det var en jätterolig idé och helt plötsligt så stod vi där uppe. Ja, så sjukt. Ja. Wow. Så att jag får skylla mig själv lite, men jag är också så tacksam för det. För som sagt, utmana sig själv och liksom verkligen göra något galet. Men hur var det nu? Nu vill vi komma fram till. Hur kändes det att stå där? Vad tänker man? Du kastar dig liksom ut över liksom... Alltså du vet ju inte om du kommer fångas. Nej, och det där, alltså... Jag kände verkligen på den höjden, 600 meter, att så här... Det är väldigt högt, ja, men du ser ju fortfarande exakt vart du kommer landa och döda nere. Du ser ju den lilla pricken. Tänkte du så? Ja, absolut. Och att du kommer dö? Ja, det fanns inget annat. Alltså det fanns inga överlevande. Alltså... Så du tänker, jag hoppar nu och sen är livet slut? Ja, det är det enda som finns i min höjdrädsla. Men jag litar ju inte på någonting. Alltså, i och med att jag är höjdrädd, går jag ut på en balkong som är hög, så kan jag få svindel. Och då litar inte jag på balkongen. Att då är det så här, oj, den kan rasa. Förstår du? Och då går jag typ in. Så du har liksom hoppat? Ja, så att alltså när du är höjdrädd, då är ju mycket att du liksom... Katastroftankar? Direkt när du kommer till och utmanas av den rädslan. Så samma var ju för mig, så att när vi var på höjden vi skulle hoppa, då stod ju jag och kramade, det finns ju på video också, så det bara krama mittrelingen. Jag vågar ju fortfarande inte kolla över kanten för att bara njuta av utsikten, utan jag är ju bara så här: jag kommer att dö. Och när någon tar ett steg i ballongen, i korgen, då rör sig ju korgen lite. Och det kände ju du också där ute, vilket är helt galet. Jag hade inte klarat det. Och när ni hoppade, alltså då åkte jag. Ja, så det är så galet. Så att just de här rörelserna i ballongen fick mig att känna mig så liksom otrygg, för jag är ovan. Men det var ju också, alltså jag har aldrig upplevt en häftigare utsikt. För att det var den här tystnaden, man fick se ut, man kunde verkligen så att titta mot horisonten på ett sätt. Alltså det var samtidigt så otroligt mäktigt. Och jag försökte ibland liksom ta de här djupa andetagen och bara, Simon, okej. Du är trygg, ta in det här, och liksom de gångerna jag gjorde det var ju liksom den bästa tiden där. Det är såhär, once in a lifetime. Det är ju det. Att få vara med om det där. Ja, så Men sen när du står där och bara 3, 2, 1. Puttade de dig? Eller? Nej, jag hoppade. Du hoppade. Jag hoppar själv. Förstår du? Alltså det hade jag aldrig trott. Nej, men det var... Jag visste att jag kommer dö, men jag gör det bara. Alltså du vet, jag bara så här... Och sen så när du insåg att du inte dog, blev du glad då? Nej.
Det är väl så här. Hallå, tanken med en mukbang är att man äter samtidigt som man pratar. Okej, men ska Så jag nu prova ska du något prova då? sushi. Nej, men kan jag Okej. få pinnarna Och då? sen ska du doppa i det här. Du måste ju ta någon Vad ska jag ta då? Jag tror att du ska börja med... En sån? Gillar du lax? Sådär. Nej, det där tycker inte jag är gott. Okej. Några mer frågor? Okej. Då tycker jag nog att du ska prova den. Kom hit med den där. Okej. Varsågod. Hela. Ja. Det här ska vara gott. Var det inte det? Alltså, Vad är det här då? Det här är alltså det går ju ner liksom. Smakar Men det är ju bara. inte så här. Det är inte att jag slår bakåtvolter. Den där kanske du kommer att tycka är godare. Vad är det då? Det är någon laxröra. Ta den. Det är ris. Laxröra. Men alltså det här var jättetråkig sushi, förlåt. Okej, jag ska bättra mig. Ja. Jag ska bjuda dig på sushi någon gång. Kan Har vi- ni något tips på bästa sushi-stället Ja, i Stockholm? det hade vi. Då får Jag har ni ju jättegärna testat såna här friterade mackerolls. De här. det gillar du? Det är väl så här, nej men Ja. det vet jag inte. Jag har aldrig provat. Nej men det får vi göra. Jag har inte provat det än. Men Det de här finns ju något ställe i Färjestad- Stockholm. Ja, på Ja. Fleminggatan. Det hade jag kunnat tänka mig att Tror testa. jag det? För Ja. det kommer ju bara vara så här friterat och gott typ. Var det där bättre? Det är väl lite som Skagen typ? Nej. Men jag måste ändå säga att den är inte jättetilltalande. Nej. Nej. Och jag måste säga att det här var okej. Men börjarstället. Extremt dålig service. Oj, Simon säger. Ja men sällan jag klagar. Så det var lite dåligt tyckte jag att han inte ens kom ut med den. När jag sa, jag sätter mig utanför, kan du komma ut med den? Ja. Sa han jättetydligt. Det var ju tråkigt. Ja, det var lite dåligt. Men, Men alltså, ska vi inte dela på den istället då? Jo. Alltså dela på den så kan vi visa den. Ja. Vad blev det för burgare? En cheese? Jag tog en ganska klassisk cheeseburgare. Vi får göra ett nytt försök på sushi. Ja, ska vi göra. Okej, nu ska vi slice upp den här bad boyen. Det här var mycket godare. Ja. Får man dubbeldoppa? Eller vet du vad jag... Nej, dubbeldoppa du. Det gör man. Får man det? Jag Det är en tycker- fråga. Men jag har ingen basilskräck så. Men tycker du att man får det eller får man inte det? Jag tycker man får, alltså sen beror det på vilka du är med. Jag tänker att det är lite så här social grej. Alltså, Ja. är du med typ en nära vän och du vet att den inte har basilskräck, kör. Okej. Om du skulle äta med någon som inte jag vet om den tycker det är fräscht eller inte, du skulle undvika. Men vet du vad jag brukar göra? Jag brukar göra så här då. Kolla. Tips. Så gör man där. Kan man vända på den. Proffs! Det där var snyggt ju. Visst? Ja. Ska vi se här då. Här har vi cheeseburgaren. Jag vet inte hur mycket man ser här. Här har vi cheeseburgaren. Hoppas den ser god ut nu. Den ser jättegod Gör ut. den? Jävligt flottigt. Jävligt flottigt. Flott. Den här kanske vi kan göra en liten mer på. Kan inte du göra en sån? Vadå för någon? Att du håller och delar den. Här igen. Flotta ner mig igen. Okej. Ja. Ja. Oj. Gott. Oj vad flott den var. Den var där. Ja, man ser Ska vi ta varsin eller? Okej. Nu har jag pillat på de här men Jag har ju inte basilskräck, så kommer vi fram till. skål. Skål. Vi se. Alltså, sushi släng dig hejdå. Den här var väldigt bra. Ja, den här Den var kan vi- otroligt god. Den här var inte bra. Men vi måste äta upp det där. Väl, Måste vi? Okej. vi ska ju bli stora och starka. Alltså vet du, jag har blivit så stor och stark nu. Du ser stark ut. Då kommer vi in på en annan fråga som vi har fått. Eller har vi pratat klart om bungee-jumpen? Ehm, Eller har du fått någon fråga om ja, eller jag kan väl säga så här då. Med bungyjumpen. Ja men du frågar ju lite känslan av att hoppa för mig med bungyjump. För mig finns det ju inget i kroppen som säger att det kommer gå bra. För att jag är så pass höjdrädd. Ja. Jag försökte ju tvingat i min tanke att det kommer gå bra. Och sen är det bara att kasta sig ut trots att allt i kroppen skriker åt en att absolut inte göra det. Men så tror jag det är för de allra flesta. Som är höjdrädda. Men jämför exempelvis med Nermin, att när hon hade hoppat och hängde där nere, då har man ju ganska mycket tid när man blir upphissad och det här. Hon kunde ju verkligen njuta Ja, hon och, sa att det var det bästa. Hon bara, Ja. jag hade gärna bytt plats med dig för du satt där i 2-3 timmar. och bara fick suga in allt. Och hon fick sitta där i 1 minut typ. Jag var ju livrädd i den sitsen för att jag är höjdrädd. Jag hängde ju bara i ett rep.
när du blir upphissad, det är ju bara ett. Jag är ju livrädd. Ja. Så att för mig, men jag försökte också, men jag kan inte bara switcha av där och typ göra som Nermin, att bara njuta av den utsikten i och med att jag fortfarande är höjdrädd. Jag fick moments så jag ändå kunde njuta, men för det mesta så var jag ju väldigt rädd. Men när du hade hoppat liksom Ja. och fattar att du sitter fortfarande fast och du lever. Vad tänkte du då? Oj, det gick ju bra. För att du skriker ju, jag fucking Ja, men jag är ju så bara stolt och imponerad att jag faktiskt liksom tog hoppet ut. Och sen, ja men när de började hissa upp på hela den biten, då blandas det ju egentligen med det här, wow vad häftigt, shit vad coolt att jag har gjort det här, med det här, oj tänk om repet går av nu. Alltså det är liksom, du hänger ju helt ensam så här 70 meter under ballongen. Ja. Nej, det var sjukt. Ja, bra jobbat. Jag är så Tack. imponerad. Ja, nej men så att det kändes riktigt kul och jag är så glad att Nermin var med och fick uppleva och att hon också verkligen liksom, det var kul att se videon på henne i efterhand. Liksom att hon njöt där nere när hon hade hoppat och jag tyckte det var så coolt. Jättehäftigt. Så häftigt. Hade du gjort det igen? Vet inte. Då måste det vara någonting på spel. Alltså någon riktig utmaning. För nu har jag ändå liksom testat det känner jag. Ja. Men kommentera ifall ni har någon annan idé på grejer vi ska göra. Någon utmaning eller ja. Gärna något som inte har whiplash moment. Ja. Så tips, kolla på Livets hemsida. De har massor. Och ja. Tipsa oss. För att vi kommer ju vilja fortsätta checka av bucket list grejer. Men där kommer vi in, jag har ju på det här med min nacke. Jag har ju fått jättemycket frågor. Ja, precis. Varför jag inte hoppade. Och i YouTube så har vi inte pratat så mycket om den egentligen. Ja. Men när hände det? Och vad hände? Ja. Har du papper? Så det är jätteflotig. Ja. Det fixar jag. Nu bröt jag. Avbröt jag. Jag bara hitta. Alltså den här burgaren var jättegod. Visst var den? Du, nu råkar jag veckla ut allting. Tack. Perfekt. Oj vad gott. Vill du ha mer att dricka? Jättegärna. Vad vill du ha nu då? Nu vill jag prova den sista smaken. Den sista, ska vi båda äta den då? Ställ den där bara. Okej. Wow! Ja, jättegod. Det är så trevligt med saft på sommaren. Nej men jag är beroende av saft faktiskt. Är det? Men jag tycker inte man blir så, alltså det släcker inte törsten lika mycket som vatten. Nej, Förstår du vad jag menar? Jag blir så törstig snabbt igen. men då får man dricka mer. Ja, men jag kan liksom hiva 4 sådana glas och jag är fortfarande så här jätte... Jag vet inte riktigt, är det något ämne i saft liksom som gör att man inte släcker törsten? Sötningsmedel kanske triggar igång att du vill ha mer. Ja, för det är en intressant fråga. Är det någon som vet? För att om jag dricker samma mängd vatten, då släcker jag törsten. Men om jag dricker i saft så blir jag törstig mycket snabbare. Är det sötningsmedel? Eller är det något annat? Det är säkert det. Kanske. Kolla, jag klarade att äta hamburgaren utan att äta brödet. Talangen då? Jag gjort. Där är vi den. Var den god? Ja, den var god. Men päron är fortfarande favorit. Jag gillar den här. Jag tycker den är somrig. Jättegod. Okej, ska jag svara på din fråga nu? Ja. Alltså jag har ju pratat om det här väldigt, väldigt mycket. För att jag föreläser idag om min olycka som hände för nu 12 år sedan, 2013. Och hela resan tillbaka har ju tagit jättelång tid. Men också varit helt otrolig att det liksom har gått. Men jag kämpar ju än idag, vilket faktiskt många inte vet. Att jag har kronisk värk och en nervskada i min vänstra arm. Men det som hände var i alla fall att jag var elitgymnast från att jag var väldigt, väldigt liten. Jag började med gymnastik när jag var 3. Och sen så kom jag in i elitidrotten och älskade det. Alltså det var verkligen mitt liv. Och jag
Alltså jag tränade 6-7 timmar om dagen. Alltså det var så här, det var det bästa jag visste. Jag optimerade allt för jag skulle bli världsmästare. Jag gick liksom inte ut på fester. Jag hade ingen kille. Jag skulle bara träna och bli bäst. Och sen så inför VM så skulle vi träna in en ny häst. Jag höll på med gymnastik på hästar kanske jag ska säga. Voltige. Killarna har koll. Väldigt coolt. Ja. Inte så stor sport i Sverige, men jag har varit jättemycket i Tyskland och USA och Australien för att där är sporten mycket större. Så man gör, kort förklarat, gör man gymnastik på hästar som springer. Så det är lite cirkuskänsla för det är väldigt mycket artisteri, smink, dräkt, musik. Och sen skulle vi träna in den här hästen och hästen blir livrädd för att det smäller utanför ridhuset. Och skenar och bockar och kastar av mig. Och då flyger jag och landar på huvudet. Och sen kan jag inte röra mig. Ja. Och då bröt jag Vilken nacken. mardröm. Ja. Minns du liksom händelsen någonting? Eller har du fått det berättat för dig? Nej, det är ju det som är så sjukt. Att jag var vid medvetandet hela tiden. Och det är det som gjorde att jag överlevde. För att hade jag blivit medvetslös så hade ju allt bara... Och då hade ju alla nerver gått av helt. Så det var ju musklerna som räddade mitt liv. Så det har ju också gjort varför jag jobbar med träning idag. För att jag vet hur viktigt det är att vara stark i sig själv. För att är du inte det, ja men jag hade inte levt. Nej. Om inte jag var stark när det hände. Och det ger dig de bästa förutsättningarna att klara av livet. För att vad som helst kan hända när du minst anar det. Ja. Men vad hände då? Alltså jag menar så här, när den olyckan då såklart så åkte du in till sjukhuset akut. Ja, ambulansen kom och de visste faktiskt inte vad de skulle göra med mig när jag kom in. För att de hade då, på den tiden, det här är då 12 år sedan, aldrig sett någon som hade brutit femte kotan helt. För det var så här, tjoff. Många säger till mig att ja, men jag har också brutit nacken men jag var bra efter 2 månader. Men då är det ofta utskotten. Alltså vi har ju 9 nackkotor och så är det utskott. Och då är det ofta de som man har brutit. Men min kota var helt Rakt igenom. Och då borde egentligen nerverna... Följt med där då och knipsats. Och då innebär ju det egentligen förlamning. Eller att andningen slutar på plats. Fy För fan. femte kotan och uppåt är kopplat till andning. Jaha. Femte kotan och neråt, kroppen. Så egentligen sa de till mig då att andningen borde ha gått på plats. Så att de var ju så förvånade att jag fortfarande andades. Så de var ju så här, vi vet inte riktigt vad vi ska göra med dig. Och jag ligger där och kan inte röra mig och bara, nej jag vet inte. Alltså, livrädd. Men sen så pratade de faktiskt med ett team i Tyskland och ett team i USA på typ FaceTime. Alltså läkare. Vad ska vi göra? Hon är 18 år, elitidrottare, superstark. Men femte koten är helt av och diskarna är krossade. Vad gör vi? Så då låg jag där i en vecka innan de hade bestämt sig vad de skulle göra. Och då försökte de bara upprätthålla dig rakt? Nej, jag så låg ner. Ja men precis, då låg du ner och så håller de dig rakt liksom. För exakt, att inte du så ska då- röra dig. Exakt, jag kunde inte röra mig. Nej. Så att, men för att allt ska vara fixerat typ. Och sen så kom de fram till att vi provar. Det var också så här kul att höra. Vi ska testa. Hoppas att det går bra. Och då, jag är ju så nyfiken. Så då kommer jag ihåg att jag sa till en sjuksköterska så här. Jag bara, alltså kan jag dö? Och hon bara, ja så risken finns ju. De ska ju gå in i din nacke och operera. Och då hade jag faktiskt min första dödsångestattack. Panikångest, det var hemskt. Men sen opererade de mig i alla fall. Satte in metallplatta och skruvar. Och diskarna var också helt krossade. Så de behövde ta bort dem. För de gick inte att rädda. Och ta ben från min höft och sätta in. Jaha. Så att jag har ju en grop i höften. För att de tog ben där. Och sen så lagade de mig. Så att jag har liksom, istället för att jag har flera kotor så har jag en stor mitt i. Och det gör att jag är begränsad i liksom... Nackrörelse. Ja. Och det är också det som gör att jag har ont. För att det är liksom ben på ben. Ja, du har ingen brosk och så emellan heller riktigt eller? Nej. Så long story. Lite kortare. Jag kan ju prata om det här hur mycket och länge som helst. Men därav tar jag verkligen ingenting för givet. Och har sträckt upp min kropp. Och det har varit en jättelång resa.
Men ibland så glömmer jag bort, eller jag vill inte bli ett offer och jag vill absolut inte känna mig begränsad. Och det är det som blev så jobbigt för mig nu när vi skulle hoppa bungee jump, för att jag vill vara som alla andra. exakt. Jag vill inte känna att så här, nej, men jag kan inte, för att jag vill liksom inte vara ett offer typ. Samtidigt är jag jättetacksam och förstår ju att det inte är värt att riskera. Så jag kastas jättemycket mellan de två. Men är det du själv känner du som sätter dig själv som offer? Nej, jag vill inte vara det, så jag tycker inte att jag blir det. Nej, Förstår och du? jag tror ingen annan gör det heller. Alltså, sätter dig som offer. Nej, Men men jag kan tänka mig att vilken typ av skada eller problem eller sjukdom man än har, så känns det ju som att så här, många använder ju det som ett liten offerkofta-grej. Det är alltså, alla har sina skador och all Exakt. respekt till dem, men så här, en ursäkt, som en ursäkt till att inte kunna göra saker, eller varför den inte är lika bra på saker, eller ja, och så här, ibland är det ju bara att det är för jävligt liksom. Men det finns ju många personer som ändå liksom borrar ner huvudet och gör det bästa man kan ändå. Och liksom, jag tror de som oftast mår bäst, ja. alltså av de som har olika problem. Alltså om jag bara tittar på dig. Liksom, Ja. till exempel så tycker jag, för mig är ju du en förebild. För att du är ju en av de mest positiva jag känner. Trots att du har haft, alltså inte bara det, du har haft mycket motgångar. Och ändå håller huvudet högt och är väldigt mån om andra. Och det gör ju liksom att så här, jag tror verkligen inte folk ser dig som ett offer på något sätt. Utan det blir ju vad du gör det till. Utan sen förstår jag att det känns hemskt att vara begränsad ibland. För det är inte du. Nej. Och det är ju där som man kastas mellan det här. Och jag ville ju verkligen aldrig bli ett offer. Och just för det du säger, jag vill inspirera andra. Jag vet att alla människor har sin resa. Alla människor går igenom motgångar. Men man kan alltid försöka att hitta någonting att kämpa för. Någonting att se det positiva. För att jag vet också, jag jobbar ju med människor och coachar, att det är så vanligt att man ser motgången som verkligen ett mörker. Nu är det så här, det kommer alltid vara så här, och så ser man det värsta. Men det där går att jobba med. Sen så förstår jag att alla har inte den turen som jag hade. Och det är jag så tacksam över att jag har haft. Så att det är jag fullt medveten om. Men man kan ändå... Ja, alltså Försöka. alla resor är individuella. Och har olika problem. Men som du säger så här, det spelar ingen roll att alla resor är olika. Det handlar om dig själv och hur du ställer in på din resa. Alltså egentligen. Och så här, du har den här stigen att följa. Och sen så väljer du hur kommer det kännas när du går på den stigen. Det är klart du kan alltid ha besvär och du kan ha smärta och det ena med det andra. Men det är så här, försöker du ha en positiv bild till det, du försöker hela tiden rehabba dig och det här, då blir det ju en bättre resa. Alltså, det blir ju det. Alltså, det är bara att kolla på dig. Jag vet att du pratar om det en del, men det är så här, med all rätt, du hade kunnat prata om det varje dag. Hur tidigt du är uppe varje morgon och kör liksom rehab-träning. Det är ju helt sjukt. Ja, det är ju inte många som vet. Nej, men du hör ju av dig för fan innan jag går och lägger mig. Då har du klivit upp och håller på med rehab. Ja. Nästintill. Ja, Alltså, och det är ju det där jag menar. Ja, det är klart att jag inte vill gå upp 4.30 varje dag, 365 dagar om året och köra min rehab som är liksom inte jättekul. Men jag gör det för att jag vet att det ger mig bättre förutsättningar att leva mitt liv bättre, bli en bättre människa, vara bättre för människorna i min omgivning. Men det är klart att jag inte vill det varje dag. Men jag gör det. Och det är samma, andra människor kan också, och det är det jag vill försöka inspirera och visa. och det är väldigt starkt, tycker jag. Så du är grym. Ja. Fint att få höra av din nacke lite. Ja, Och dig. tack. Dig och din nacke, som att ni är två personer. Ja, exakt. Nej, vi stick together alltså. For life. Nu ska jag prova en sån här. De här har jag svårt för. Vad heter det? Det är bara lax. Nej, men den där är inte jätterolig alltså. Det ska vara halstrad lax. Men, alltså, men kommer jag för, så här? Nej, det där. Är det värt att prova en? Ja, du måste, jag vill se din reaktion. Men Det här var gillar inte jag. Jag gillar ju inte nej, kallt så. Men jag förstår att du inte gillar sushi om du har ätit den här sushin. Förlåt restaurangen. Men det kan också vara Simon som inte... Åh. Jag gillar inte heller dem. För att det är liksom... Jag måste tänka på något annat. Gud vad gott. Kan man ta Doppa sån i här? tryffel. Ja, det där är gott. Ingefära. Nej.
Oh. Fy fan. Att folk köper det här och bara äter Nej, men för då- nöjes skull. Nej. Och så här, folk bara, sushi är bästa bakismaten. Jag kräks ju för fan nykter på skiten. Alltså vad fan ska jag äta den här? Men du har ju inte köpt Fy det fan. roligaste. Nej, Nej, det var inte det roligaste. Nej. Men man kan äta den här. vad fan var det där? Det här är tofu. Det är gott. Nej, nej, nej där, pass. Oj. Nej. Det var inget bra. Nej. Men då tycker jag nästan, alltså nu tog vi en vanlig lunchmeny. Det finns ju säkert bättre där, men det här var sådär då. Spicy tuna är min favorit. Men ska du ha en sån då? Nej. Ska jag ha en sån då? Ja. Alltså jag... Men hallå? Ska vi gå in på lite frågor? Alltså Ja! vi har ju babblat nu. Nu har vi pratat Vi är massor här. pratbarn. Ja. Men... Okej, Nej. ska jag kolla? Mm. Det är sushi för mig. Min mobil är där ja. Jag bara, var är min mobil? Handikappad. Okej, jag har fått lite frågor här. Vi la ju upp på Instagram. Ja. Vanligaste frågan är ju om vi är ett par här va? Ska vi breaka det eller? Vi är partners på YouTube. Men hur känner du kring det då? Vadå? Om jag, alltså, det är många som skriver så fort vi lägger upp någonting om att så här, ni ser kära ut, ni borde dejta och så här. Och det är alltså... Min mamma. Din mamma? Vet du vad hon skrev? Nej. Hon bara, alltså kan inte ni bara gifta er? Jag träffade henne. Hon bara, ni är så gulliga, du är världens finaste. Jag bara, mamma, ja han är världens finaste. Men det är ju så här, det är ju så fint för också så här. Jag känner ju också att så här, ja, men när vi är, jag får ju så jävla mycket energi, jag blir glad, jag mår bra, det blir ju liksom en höjdpunkt på dagen. Så det är kul att folk ser det, men det är också så här, ja men liksom när vi själva liksom har varandra som, alltså man stöttar varandra som en syster, eller då blir det så här. Ja, vadå, ska jag dejta syrran? Liksom, eller alltså förstår du? Jag vet, Det blir liksom... jag vet. Ja. Men folk är envisa. Så det var någon som skrev nu på mina frågor till det här. Just att, ja men fasen en dejt 2 kanske. Så i värsta fall kanske vi får prova någon dejtaktivitet till ändå. Ska vi alltså, gå på dejt igen? Ja men alltså typ göra något kul. Alltså bara så här testa dejtaktiviteter som är roliga. Men då vill jag i alla fall att ni skriver lite roliga dejtaktiviteter. Eller några som är så här verkligen jättebra eller jättedåliga. Typ vi testade ju middagsdejt. Och vissa älskar att gå på middagsdejter. Vissa hatar just för att det kan bli stelt. Och... Finns det fler sånt vi kan prova? Ja, Låt oss veta. exakt. Men då tror du och tror ni att man kan gå från brorsa syster till att man inte är det längre? Alltså inte när man är det på riktigt. Men folk har ju sagt också att vi ser ut som Du drog syskon. du värsta incestgrejen där precis. Klipp. Det är nu vi ska breaka det. Vi är syskon. Oops. Nej men faktiskt vi kan vara ganska lika på bild. Ja. Alltså den där när vi satt på kaféet är ju jättelika. Ja, där är vi faktiskt det. Ja. Men det kan vi ändå med det. Det var lite roligt. Det gör vi. Men Nej. så här, vissa människor upplever jag, alltså om man kollar så här känslomässigt. Ja. De kan vara bästa vänner i flera år med någon. Och sen helt plötsligt bara slår det till. Och man blir dunderkära. Jaha. Och man är världens bästa par. Det har aldrig hänt mig. Alltså att jag bara haft någon som vän och sen... En. Nej men alltså... Vem vet? Alltså på ett sätt hade ju det varit det mest fantastiska. Alltså du vet att du verkligen funkar med någon. Man har så kul och man känner liksom exakt vad den personen går för och vad den betyder för en och sen går över. Det hade ju varit egentligen det bästa. Men jag har svårt själv att få upp den liksom. Men för jag har också tänkt tanken. Jag har ju då varit singel 1,5 år. Tänk tanken med vad? Det där är... Nej, jag har varit singel 1,5 år. Älskar det. Underbart. Och jag har jättefina killkompisar. Du är en av dem. Alltså fantastisk människa. Och sen har jag flera som jag liksom bara älskar att umgås med. Och sen har jag tänkt så här. Om man då vill ha familj någon gång i framtiden. Alltså tänk ändå att ha typ barn med sin bästa vän. Men det är ju drömmen. För att då är det så här, okej, man vet vart man har varandra, man vet hur den funkar, man vet vad den har för värderingar. Och så uppfostrar man ett barn.
Alltså är det här jättekonstigt? Nej, alltså för att jag tror innan man har hittat sin partner, när man söker någon och någon frågar så men vem är din partner? Hur ska den vara? De flesta säger ju, det ska vara min bästa vän. Så även om det inte har varit det, utan det kan ju vara någon du börjar dejta och man blir bästa vänner i sin relation också. Men och bara ha en bästa vänrelation i flera år sedan, sen går det över till det. Det är ju det jag har haft svårt att bygga upp själv. Eller aldrig ens lyckats med. Eller försökt kanske heller. Men du sa något som Simon sa till mig det första han sa. Alltså jag måste känna attraktion direkt. Ja. Okej. Just det, då kommer den där sexiga spets... Dagen efter jag sa det liksom. Lite förförisk sådär. Varför är det lite spårar? Ja, men Det spårar. Vad har du hällt i den där? Ja, spetsa lite. Det är bara saft. Ja. Jag kan inte dricka, det kommer åka ur näsan på mig. Det är bara saft. Ja, okej. Ja men på riktigt. Eller vad tycker ni? Är jag helt ute och cyklar? Jag tycker inte det. Det är väl Okej, vettigt. fortsättning följer. Nästa fråga. Ja! Alltså vi spårar iväg. Ja, Har du tänkt på det? Jag vet. Alltså den här videon kommer att en timme. Minst. Gillar ni längre eller kortare videos? Kan jag också säga, alltså grejerna, vi är ju fortfarande jättenya på det här. Vi har ju ändå testat ganska brett med grejer nu. Vi har gjort en del olika matgrejer eller så här. Vi har ändå gjort brunch, middag, det här mukbang-aktiga. Det är kul att höra vad ni gillar. Ja. Ska vi prata mycket? Ska vi göra aktiviteter? Vad vill ni ha? Vi anpassar oss. Lärde ni känna varandra i tv-programmet Herre på täppan? Eller kände ni varandra innan? Det var där vi lärde känna varandra. I Herre på täppan. Jättekul program att vara med i. Kan vi klippa in ett litet klipp därifrån? Jag vet inte om man hittar det någonstans. Jag tror jag har det i min telefon. Ja, men vi kan kolla. Ja, det var i alla fall jätteroligt att göra. Kanske inte jättekul att titta på. Men man lärde ju känna så härliga människor. Ja, det var supergäng där alltså. Ja. Det var jättekul. Och sen, vad är ert galnaste minne med varandra? Oj. Det kommer inte du ihåg. Var det så galet? Ja. Alltså det skulle ju kunna vara både galnaste och för jag inte kommer ihåg det. Skulle ju kunna vara bangen på luftballong. För allt är bara ett jävla vakuum för mig för jag var så rädd. Men jag tror inte det är det du syftar på. Nej. Jag skulle kunna hitta på vad som helst. Ja. Men jag kan ju som sagt inte ljuga. Så Men vad är det galnaste då? Har vi ett så här riktigt vilt? Nej, kanske får bländring på det. Det är ju ändå sommar. Ja. Alltså jag tänker ju någon så här riktig... Det hade varit kul att göra någon så här riktig jävla partykväll. Oj. Och bara köra. Alltså typ man är ett kul gäng och så bara... Vad gör man då? Alltså grejen är att jag är ju jätteny i det här med fest och alkohol. Kan inte ens säga det. Men som ni kanske såg när jag och Simon var på middagsdejt. Alltså jag brukar max dricka 2 drinkar när jag är ute. Det blev några fler. Och det ser Då man. blev det några det stycken. Det är så gott med drinkar tycker jag faktiskt. Men det finns ju både alkoholfria och alkoholfyllda drinkar. Så man behöver inte dricka, jag vill bara vara tydlig med det. Jag har ju levt ett helt liv utan, men det kan vara väldigt kul ibland. Om man är med rätt människor som man känner sig trygg med. Det är ju det som jag har förstått är nyckeln. Ja. Där man bara kan ha så kul. Ja exakt, och bara slappna av och ha roligt och känna sig trygg med dem man är med. Då är det skitkul. Men vad är en galen utekväll då? Förklara. En galen ute, alltså grejen är... Beskriv den perfekta galna utekvällen som vi ska ha. Alltså det viktigaste är ju en bra grund. Alltså typ att man har kul med sina vänner. Och för mig är det att man möts upp i ganska lagom tid. Alltså inte för sent så man stressar. Utan man ses, man typ kör en middag ihop ett gäng. Ja. Alltså jag tycker ofta hemma är roligare. Man gör drinkar, du vet några står och fixar maten, några har liksom ansvar att göra drinkar. Och sen så kanske man dricker lite hot shots, alltså du vet något så här litet festligt och gott. Jag älskar hot shots. Vet du vad jag har lärt mig? Nej. På nyårsafton så lärde jag mig att göra hot shots. Alltså med de här 3 lagren. Bra. Ja. Det är himla gott. Det är inte alla som kan. Nej, Kan du? jag har ett helt hot shot kit med. Har. Ja. Ska vi göra drinkar i en video? Kan Det inte hade det vara varit kul? jävligt Eller? kul. Att ni kommenterar vad er favoritdrink är.
så gör vi dem. Och så Vi ratear dem. testar att vara bartender. Ja, vi testar bartender. Det hade varit jävligt kul. Det kan vara en bra start på en vild utekväll. Ja, vi gör det i en video. Och här kan jag ju då breaka en sak. Att jag gick ju en barista och barutbildning. Har du gjort det? Ja. När då? Under gymnasiet för att jag ville jobba extra i restaurang och bar för att tjäna lite pengar. Så då stod jag där och blandade drinkar. Då är jag i lä alltså. Eller jag vet inte. Jag är bra på att dricka dem. Vi kompletterar varandra. Ja, exakt. Precis som det ska vara i en relation. Ska vi inte hålla på och slänga mer bensin i den där brasan? Jo, då blir mamma glad. Ja, men då har vi en kul idé för ett avsnitt faktiskt. Nu har vi ju nästan ätit upp allting här. Ja, Sushin var sådär. ja, jag vet inte om jag ens vill ha mer. Nej. Jag är ganska mätt. Ja, jag med. Men- Sötpotatisen var bäst. Ja, fast nej, jag gillade början också. Men sushin, Nej, nästa gång beställer jag. ja, deal. Men det var väldigt kul. Väldigt kul. Och så här, jag tänkte ju faktiskt beställa, det finns ett mexikanskt ställe. Det hade varit gott också. Ja, jag älskar det. Gillar du det? Ja, tacos. By the way, på tal om mexikan så har jag sett en annan rolig grej folk har gjort på TikTok och grejer som heter Tortilla Challenge. Har du sett det? Ja! Det är det roligaste jag vet. Har du inte provat den? Nej, har du? Nej. Har ni sett det? När man Ja, jag har gjort den. man jag har kör gjort med den. typ sten, sax, påse, den som förlorar får man ju slå till med en tortilla. Och så ska man ha vatten i mun. Och får inte spela ut det. Ja. Kan inte vi göra det? Ska vi göra, kan vi inte göra det? Eller? Jo. Men det måste vara ett eget avsnitt. Ska vi, jag vet, Det vi är provar mo- massa olika TikTok-trender typ. I ett avsnitt? Det hade varit skitkul. Alltså riktigt kul. Det är ju en jättebra idé. Ja, så det finns hur många som helst. Jag har sparat Nu har vi, massor. nu har vi massa bra idéer. Har du det? Ja, alltså det här vill jag göra, det här vill jag göra. Det finns en grej på en stol så här. Ja. Då ska du sitta på stolen och så ska jag ligga på golvet. Så ska du dra upp mig och så ska jag landa så här. Till exempel. Ja, men sådana är grejer vore jätteroligt. skitkul. Eller? Ska vi göra? Ja, alltså Vad tycker ni? Alltså, okej. Ja, den är ju faktiskt väldigt bra. Men då vill man ju testa ett par stycken. Skicka TikTok-trender till oss. Ja. Så vi kan scouta grejer. Så provar vi att göra det i ett avsnitt. Det hade jag tyckt varit jättekul. Jag med. Tortilla challenge har jag alltid velat testa. Ja, men men jag vi kommer gör ju det. smälla av alltså, och göra det med Ja, dig. Jag kommer ju ja. garva. Jag kommer ju vara som en vattenspridare. Det var alltså så kul. Så skicka jättegärna TikTok-trender som ni vill att vi provar på Instagram. Break it and you'll make it. Simon. Lindstroms. Exakt. Så provar vi det i ett avsnitt. För nu tycker jag att vi ska avrunda. Ja, jag med. Kul. Men Du jag... tog din oskuld i mukbang. I McBang. Och jag är väldigt glad och tacksam att du delar med dig om din nackskada och allting. Och det är väldigt fint att höra. Och liksom, Tack att du lyssnade. jag tror många där som tittar kanske inte har känt det innan. Det hjälper ju lite. Så det är väldigt fint att du gör. Och vi är så glada och tacksamma att ni kollar och vi tycker det här är så roligt att göra. Och som sagt, vi är ganska breda i vad vi kan göra och vill göra. Så att kom med förslag. Ni hör ju, vi frågar om det mycket. Men det är för att vi är nya och vi vill göra sånt som ni tycker är kul att kolla på. Exakt, så ge oss feedback och så följ resan tillsammans med oss. För vi gör det här tillsammans med er. Exakt, så prenumerera och likea. Och kommentera vad ni vill att vi ska göra framöver. Så hörs vi vidare och ses snart igen. Det gör vi. Puss och kram. Hej då! Bam! Oh, high five. Nu är